övriga matcherna också. Joakim Nygård är först till intervjumikrofonen. Vad tänker du om första perioden, Joakim? Lite upp och ner. Jag tycker vi kommer ut. Första fem kommer ut bra. Vi vet att Frölunda brukar komma ut hårt, så jag tycker ändå vi tar ner till dem. Har en bra försäck, bra grepp med backarna. Sen gör vi 1-0 och släpper in 1-1 direkt efter det. Det var väl lite surt, men ja, lite upp och ner. Men vi kan steppa upp till några steg, tycker jag. Ska vi börja med ditt mål? Hur gick det till? Ja, men jag snor en väldigt mittzon där först och får ett bra läge. Skjuter den rätt i magen. Sen kommer den upp till Joel. Jag försöker bara göra klubban fri och får en bra träff och en bra pass av Joel. Jag tänker att ni har bra omställningsspel och skapar en hel del. Sen kommer de här utvisningarna som ändå sätter prägel på något vis i perioden. Hur går snacket där på bänken under den här sista 10 minuterna? Ja, men vi har haft problem med det hela säsongen, tagit mycket utvisningar. Och någonstans kommer det väl till att det inte är domarnas fel utan hela tiden. Utan vi måste åka den sista metern, hålla klubborna ner. Jag har en rätt onödig. Så liksom inte ge domarna chansen att ta det, men vi har pratat om det, vi måste visa det också, så det är något vi måste ta tag i, annars blir det svårt att vinna matchen. Tack så länge, kör hårt till nästa. Tack. Ja, precis som du var inne på, det gäller att åka det där sista skäret. Ja, men precis, och just då, klubban är på isen, håll lugnet och inte forcera in och bli för aggressiv nästan, att man liksom kommer bakom spelaren, utan lita på sin åkning, och inte minst Nygård som inte behöver sätta sig i de situationerna. Alltså. Nej. Ja.